Hej, det är Ingmar igen. Varför hör du inte av dig? Jag vägrar tro att du är så trångsynt att du låter 30 år komma emellan oss. Alltså jag tror att vi skulle få det jättefint tillsammans. Jag skulle kunna kalla dig för min lilla brallis. Och du kan kalla mig mormor. Snälla Åsa, kan du inte höra av dig? Jag sitter här och väntar.